Sommaren ser ut så att jag hjälper min sambo och hennes syrra med butikerna här. Jag åker runt som dyker upp som gubben i lådan överallt och hjälper personalen och slänger skräp och står i kassan och säger, jag tycker det är jätteroligt att göra det under korta perioder. Tycker jag, och så får man ta i med händerna och armarna och benen och jobba lite och sådär. Jag märker att jag inte är riktigt byggd för att stå i butik. Jag får så här ont i benen, ont i fötterna vid tre tiden. I morse vaknade jag och kände så här, undrar om jag har fått beninflammation. Jag är inte riktigt så här byggd för det där ännu. Men det gör jag på sommaren. Om disken på Lotta Slada exempelvis, känner barnen igen dig? Nej, barnen känner inte igen mig, för nu var det några år sedan. Föräldrarna känner igen mig. Och morföräldrarna känner igen mig. Så det, alltså tv-mediet är ju oerhört starkt. Så när man är aktuell där, då känner alla igen dem. Men går det en 5-6 år så är det ju så att de barnen som kände igen mig då, de är lite äldre nu liksom. Så är de 14-15 och upp till 18, så då känner de igen mig. I höst ska jag bo i Stockholm i några månader. Familjen, och då ska jag göra det här Sveriges Televisions 60-årsfirande. Ska jag jobba med det på Sveriges Television. Jag tänkte fråga också, för du har ju faktiskt jobbat mycket mot Stockholm men samtidigt varit här, hur det funkar att pendla och sådär. Det är inte optimalt att pendla från Skafte till Stockholm. Det är det inte, men några månader då och då så fungerar det. Och för att vi ska kunna bo här så måste vi göra så. För det finns inte så mycket sådana jobb. Och jag skulle gärna livnära mig på att skriva böcker, och det kanske jag kan någon gång framöver. Men man blir inte... Man badar inte i pengar när man skriver barnlitteratur i Sverige. Så kan man väl säga.